Saiu o skill, não. Fem, fyra, tre, två, ett. Start 50, Helga får ju plus 60. Och Helga får ju plus igen, Stein innan 50. Stein innan har 50 och vänster 3 minus till Helga 5 minus till Helga 3 minus igen. 40. Helga 5 minus här och sen Helga 3 minus 40, alltså så vänster 4 är 60. Och Helga 3 minus har med krön öppnar och Nybar och 30 och pass upp vänster 2 minus Nybar. Så öppnar Nybar här och sen har du vänster 2 minus Nybar här. 5 minus Nybar och Helga 5. Till vänster 2 plus Nybar över krön till Helga 3. 60 och Helga 2 Nybar minus Nybar till vänster 4, 60. Här Helga 2 minus Nybar och vänster 4 minus 60. Och ja, vänster 4 minus 60 här och Helga 4. Och vänster 4 minus öppnar över luft. Vänster 4 minus öppnar över luft och så 50 och Helga 4 plus och vänster 4 minus till vänster 4 öppnar och Nybar 2 över krön. Ja, bra. Ja. Nybar 2 över krön, ja. Och Helga 4 plus Nybar något till vänster 2 minus pass upp smalt. 2 minus pass upp smalt. 40 och Helga 3 minus. Bra, kom igen, kom igen. Helga 3 minus förbi Lauda och vänster 2 smalt och Helga 3 minus. Och vänster 2 smalt och Helga 3 minus. Till Helga 2 plus. Till kort vänster 3 minus över krön. Helga 2 plus och kort vänster 3 minus över krön. Helga 4 plus till vänster 5 med 100. Helga plus och vänster 5 med 100 och vänster 4 plus över krön. Och så har du öppen Helga till vägskäl 50. 4 plus är där så du öppen Helga direkt. Pass upp, här kommer snabbt. Vägskäl 50. Direkt, ja, bra. Och Helga 5 över krön 80. Och vänster 5 till Helga 6 förbi Lauda. Vänster 5 alltså, Helga 6 förbi Lauda 80 och luft 40 och vänster 4 plus, lång nyper något. Luft här och så 40, vänster 4 plus, halv lång, nyper något till Helga 6, 80. Och pass upp, vänster 3 minus nyper krön, ner Helga 3. Vänster 3 alltså minus nyper av krön och ner Helga 3 till öppen Helga 1 i vägskäl. Öppen vänster 1, öppen vänster 1, öppen vänster 1 i vägskäl över krön. Och Helga 3 minus till vänster 4 över krön till dubbel trippelvarning Helga 2 till hårnål vänster plus smalt alltså. Här vänster 4 över krön alltså och sen... Nej. Hårnål vänster smalt där till Helga 6 över krön 100. Helga 6 över krön 100, pass upp triangel här nu. Och Helga 5 minus 40 och öppen höger 1. Öppen höger 1 ja, till vänster 2 minus. Till Helga 5 minus över krön, nyper 3. Helga 5 minus nyper 3 här och så till vänster 2 nyper. Vänster 2 nyper alltså. Och Helga 4 plus över krön till vänster 5, 40. Vänster 5, 40 och Helga 5 över krön och vänster 2 plus nyper. Vänster 2 plus nyper här fort. Och Helga 5 till vänster 4 över krön och hårnål höger plus öppnar över krön. Hårnål höger plus. Och nyper 4. Öppnar över krön och nyper 4 och vänster 2, 40. 4 här och vänster 2, 40. Och vänster 2 plus lång nyper över krön. Vänster 2 plus lång nyper över krön 100. Nyper på här. Bra, och luft 40, vänster 5, 100, litet krön 200. Vänster 5 här alltså, 100 och litet krön 200. Ända där framme har du pass upp, höger 4 minus över krön mellan träd, 120. Pass upp alltså, höger 4 minus mellan träd här, 120. Och krön, pass upp, 30 vänster 4 plus till höger 2 smalt. Vänster 4 plus alltså till höger 2 smalt. Vänster 4 plus höger 2 smalt. Och 250. Och pass upp krön omgående höger 1 i vägskäl här framme. Alltså, pass upp krön omgående höger 1 i vägskäl här. Pass upp här, snabbt. Bra. 150 och höger 4 minus över spredt 50 över krön 30, höger 3. Ja. Och så höger 3 och sen vänster 5 till krön 30, öppen vänster 1 i vägskäl. Här alltså vänster 5 till krön 30, öppen vänster 1 i vägskäl, ja. Höger 4, 60. Och vänster 5 över luft, 30, pass upp, håll höger över luft här. Det är dumt, håll höger här, det är detta avåkarstället här. Håll höger här, 30 och vänster 3 minus nyper, ja. Till höger 3, nyper något över luft, håll in. 60 och vänster 4 och höger 5 minus över luft. Höger 5 minus över luft till vänster 4, 60. Bra, vänster 4, 60 där och höger 4 plus över litet krön. Och vänster 3, höger 4.
40 och vänster 4 plus till höger 3 minus. Vänster 4 plus till höger 3 minus. Och vänster 5 över litet krön. Vänster 5 över litet krön 300. Håll i bara. Och vänster 5 där framme 80 och höger 4 plus. Pass upp 40 höger 1 i vägkval på asfalt. Vänster 5 här alltså 80 och sen har du höger 4 plus. Och pass upp 40 höger 1 i vägkval. Här alltså höger 4 plus och 40 höger 1 i vägkval på asfalt. Kommer fort på här nu. Höger 1 i vägkval på asfalt. Ja. Och till krön 150. Ja, krön 150. Och vänster 4 plus 150. Vänster 4 plus är 150 och litet krön till vänster 5 minus 80. Litet krön till vänster 5 minus 80 och höger 5 över krön 80. Och vänster 4 plus till höger 3 minus smalt. Höger 5 över krön är alltså 80 och vänster 4 plus till höger 3 minus smalt. Vänster 4 plus, höger 3 minus smalt. 120. Och vänster 5 minus stein in. Ja, vänster 5 minus stein in och här alltså lång. 120. Det var 20 där och höger 5, 100 och litet krön, höger 5, 40. Och höger 4 plus nyper 3 över krön smalt, 120. Höger 4 plus nyper 3 är så här över krön smalt, 120. Ja. Ja, och höger 6 till vänster 5 över krön, nyper 2 plus förbi vägkval och nyper något smalt. Här nyper 2 plus här förbi vägkval och nyper något smalt här. Smalt alltså. Och 50 och höger 3 plus 100. Och vänster 4 120 och pass upp höger 3 minus över krön, nyper smalt. Alltså här har du höger 3 minus över krön, nyper smalt. 3 minus här och 40 och vänster 2 plus halvlång nyper. 40 vänster 2 plus halvlång nyper. 2 plus. 80. Och vänster 5 till öppen vänster ett i vägkval 200. Vänster 5 alltså till öppen vänster ett. Kommer fort. Släpp. Ja, kom igen. 200. Och höger 4, 800. Höger 4 här. 800 alltså, sen har du osynlig vänster 3 plus 120. Osynlig vänster 3 plus där framme 120. Långt här nere nu alltså. Osynlig vänster 3 plus 120. Där har vi banden. Ja. Så, osynlig vänster 3 plus 120. Och så har du vänster 2 nyper i vägkval. Vänster 2 nyper i vägkval 80. Wow. Och höger 5 minus halvlång nyper 4 lång. Till vänster 4 plus öppnar och nyper 3 träd ytter. Lång här ja, och sen har du vänster 4 plus alltså öppnar och nyper 3 träd ytter 60. Här nyper 3 träd ytter 60. Wow. Och vänster 5 minus 50 och höger 5 minus 80. Höger 5 minus 80 där och vänster 4 plus halvlång till höger 5 lång. Vänster 4 plus halvlång till höger 5 lång 100. Och höger 6 till vänster, höger 6 till höger 6 till vänster 4 halvlång över krön. Vänster 4 här halvlång över lite krön alltså. 80 och höger 6 50. Höger 6 50 och höger 5 plus över lite krön och mål 50. Vänster 4 alltså 50 vänster 4 här över mål. Vänster 4. Fortsätt köra bil. Bra.